Stockholm, Djurgården, Antio Kanavalu. Lokaler från Norway, Drammen Boxeklubb, Ibrahim Mukhtar. Come on!
i Rödligöna boxandes för Bulldog Training Center, Jon Alki. I Borågöna från Norge och Ragnar, Tony Hu. Finns i sekretariatet.
result in ring B, winner by unanimous decision, blue corner, Ibrahim Mukhtar. Vi har först vunnit en jacka också. En svart jacka.